Hallå! Det här är Ricka Gatarski på WeStream. Jo, vi gör snygga, levande, engagerande livesändningar. Jag sitter här på 16 kvadratmeter och det är ett litet problem. Jag håller på att bli utsparkad. Eller rätt sagt, inte utsparkad, men de här som jag sitter och ska flytta. Så, jag behöver ett nytt kontor och det är ganska omgående. Idag är det den 20 september och det är en vecka kvar. Snabbt som 17, den 1 oktober ungefär behöver jag vara ute. Så om det är möjligtvis så att någon har 16-25 kvadratmeter över för mig just nu, men innan året är slut och några fler medarbetare. För vi växer, det är rätt bra drag det här. Jag är nyfiken på vad som står sista skylten. Ja, precis, det går bra nu, det går väldigt bra nu. En skylt till, en skylt till. Kontakta mig genom att googla. Jag kan bara visa vad vi gör, vi håller på med. Det är lite extremt idag, men här är i princip hela teknikverksamheten just nu. Vi ska nämligen göra en speciell sändning imorgon i riksdagens första kammarsal med drottningen och några andra. Och då kommer vi göra en vanlig sändning här i produktionsutrustningen. Sen kommer vi ha en syntolk som kommer sitta vid den här datorn. Vi kommer ha teckenspråkstolkar som jobbar med våra fantastiska världsrevolutionerade teknik där. Vi kommer ha textare som sitter och live-textar där. Normalt sett är de här datorerna inte med mig utan ute hos respektive samarbetspartner. Men det går som sagt var bra nu. Det har gått från att jag måste sälja hårt till att folk hör av sig. Men som sagt var, problemet är att jag behöver ett nytt kontor. Och det går ju väldigt bra då att höra av sig till mig. Just nu på kort sikt är det för mig. Innan årsskiftet är slut så hoppas jag vi är några medarbetare. Sen vet jag inte, på sikt så kommer vi växa väldigt mycket förmodligen. Eller ganska säkert som det ser ut nu i nuläget i alla fall. Tack så mycket för att du kollade. Hör gärna av dig och sprid det här vidare. Det är lite bråttom. Hej!